Välkommen till tisdag med Tommy. Idag har jag tagit mig till Munka Ljungby kyrka i nordvästra Skåne. Och det här är barndomens hemtrakter för mig. Jag tänkte vara personligt nostalgisk även i låtvalet. Det är nämligen så att förra årtiondet så fanns det ett band som hette Street Woman som bestod av vännerna Thomas Hulenvik, Carl Sköld och Tommy Jonsson. Man får nog säga att vi hade en ganska stor låtlista av egna låtar som vi spelade. Och en av dem bjuder jag på idag, Late Summer Waltz. Om du som ser det här är sugen på att lyssna på hur Street Woman lät i original när det begav sig, så finns det en länk i beskrivningen på den här videon. Om du är sugen på att lyssna på just den här i original eller se dokumentärfilmen som gjordes om bandet, så får du nog gräva lite djupare än så. Men en utmaning är det väl? Som vanligt, om du vill höra fler sådana här klipp, prenumerera på kanalen och dela gärna vidare. Här kommer Late Summer Waltz. I guess I'll